engagerade, spelar bra. Det är nog ett tufft jobb, det märker man nog att imorgon ska de orka en gång till och vara lika engagerade och lika glada. Och musiken? Jag förstår mig inte på musik, men det var medryckande. Har du ingenting annat att göra? En hel del! Gör en del av det då! Jag tycker att den är fantastisk. Alltså jag kunde aldrig ana ens att det har tagit alla människor från Åbo och dansa hit och sjunga. Det där joke, det har varit alldeles otroligt fantastiskt fint. Alltså, jag har varit med häpnadsslagen för det att det har varit så fantastiskt fint det här. Tämä on aivan loistava. Ja ihanat laulajat, niinku ihan siis mahtavat. Ja spagaatti, sehän aina ilahduttaa. Koska sitä ei itse pysty tekemään, niin siitä jaksaa aina riemastua. Kauniita lauluja, hyviä mahtipontisia esityksiä, draamaa, kyynel vierähti äsken. Jag tycker mycket bra. Jag såg en repetition tidigare och jag tycker den är varm och bra och gjord med stort hjärta. Ihana. On tää on mahtava musikaali ja elokuvakin oli kiva. Että hienoa, että tää tuli tänne. Aivan loistava esitys. La Cage of Fallen on ollut yksi mun elokuvista, myöskin musikaaleista kaikkien aikojen. Ja mä muistan silloin, kun tuli amerikkalainen ryhmä tänne Suomeen, La Cage, jotka esiintyivät silloin aikoinaan Hesperia hotellissa, niin mulla oli kunnia olla heidän special guest star. Ja mä muistan sen siitä aina. Ja kaikki tällaiset drag show, glamourit ja muut, niin ne on hyvin lähellä mun sydäntä. Semmoinen pirteä pamaus. Oli ihan hyvä. Tämä viimeinen numero, mikä oli erittäin voimakkaasti tulkittu, niin tulkintaankin näyttää perustuvan. Että siellä on hyviä kohtia ja hyvä draamallinen juoni myös. Den här versionen är inte traditionell, som jag tror att det är ganska viktig och ganska bra idé just med den här tiden. Att det gör så många sådana här ultra liksom moderna pjäser och musikaler, så är det fint att göra något traditionellt. Och det här är traditionellt. Sisikko Eklund laulaa upeasti ja tää on upeasti niin kun tykkään todella. Siinä on tunnetta ja temperamenttia ja kaikkia. Siinä on niin kun sielu mukana Rikulla. Musta on hieno. Siinähän on loistavaa musiikkia. Ennen kaikkea siis paljon sellaista, mikä on ihan tuttua muistakin yhteyksistä, niin kuin hittejä. Et kyllähän se on hieno teos kaiken kaikkiaan ja hieno juoni. Jag tycker det här är väldigt trevligt. Jag har sett den här i London och jag har sett den på några andra ställen också, men det där, de är så bra de här och de sjunger så bra och jag har hemskt trevligt. Ja. Suverän. Alltså gamla goda tider när man studerade i London i början av 60-talet, så kanske man upplevde någonting sånt här när man smet ut efter skolan på natten. Alldeles fenomenalt. Musiken, skådespelarna, allting. Ett av det bästa jag någonsin har sett i Helsingfors. Gratulerar svenskarna.